Klart. Ett. Kör. De är iväg i kvällens tionde lopp, V3s andra avdelning. Invändigt nummer ett, Melby Akleja, som håller ledningen på utsidan. Nummer två, Digital Photo. Längre utifrån, nummer sex, Dancing Pride. Galopp för fem, William Trick. Ett, Melby Akleja i ledningen. Mitt i den första kurvan har sex, Dancing Pride på utsidan. Galopp nu för två, Digital Photo. Kort lucka till... Diskvalificerad nummer fem, William Trick, Carl Stolt. Som tredje häst följer nummer åtta, Red Hot Snapper. Som fjärde tre, Victoria Priora. Ledande ett, Melba Kleja, passerar första 500 på 17,9. Då kommer nummer åtta, Red Hot Snapper, snabbt i andra spår och tar över med 1500 meter kvar till mål. Ny ledare åtta, Red Hot Snapper, följd av ett, Melba Kleja. Sedan följer sex, Dancing Pride. Nummer åtta, Red Hot Snapper i ledningen med drygt 1200 meter kvar. Strax upp till passering 1000 meter i ryggledaren 1. Melby Akleja framåt först i andra spår. En bit ner i kön nummer 9, Egonsson. Galopp i kön för 11, Absolut Purple. Varvet på åtta, Red Hot Snapper på 19,1. I rygg på ledaren 1, Melby Akleja först i andra spår nu inför slutrundan 6, Dancing Pride, andra utvändigt 9, Egonsson, tredje invändigt 3, Victoria Priora, tredje utvändigt... Diskvalificerad nummer 10, Penslavec, Örjan Kihlström. Galopp för 9, Egonsson, fram i andra utvändigt då, nummer 2, Digital Photo. Ledande åtta, Red Hot Snapper, ut på den sista bortre med sex, Dancing Pride, utvändigt ryggledaren 1, Melby Akleja, andra utvändigt 2, Digital Photo. 1500 meter på 18,3. Nummer åtta, Red Hot Snapper, in i slutsvängen, har 500 meter kvar. Leder med sex, Dancing Pride, utvändigt i rygg på ledaren 1, Melby Akleja. Där bakom finns också nummer 2, Digital Photo. Som finns som två i andra spår nu till attack i tredje spår. Nummer två, Digital Photo, när klockan ringer för ledande åtta, Red Hot Snapper, som kommer in för upplopp. Följd i rygg av Red Hot Snapper, leder Melby Akleja, nummer ett, ner på stretchen och utmanar mitt i banan också två, Digital Photo. Det är nummer ett, Melby Akleja, som har bästa farten och avgör kort för mål för Björn Goop, som vinner igen. Ett, Melby Akleja. Lars. Resultat lopp 10 V3-2. Här segrade nummer 1 Melby Akleja och Björn Goop. Före 8 Red Hot Snapper Peter Untersteiner. Och 3 blev nummer 2 Digital Photo Åke Svanstedt. Ordningsföljd 1-8-2.
Segrande Melba Kleijer uppförd av Melby Gård av Malmö som också äger tränar och kör. Det gör Björn Goop som är på väg fram till vinnarcirkeln ner till Kristoffer. Varsågoda. Han har samma dress som innan, fast ja, lite annat mönster. Han passar bra i Melby Gård Sverige nu, Björn Goop, efter byte till Kopparbergs Sofiero som sponsor. Gratulerar. Tack. Snygg dress. Ja, den är faktiskt galant den här. Den är inte så olikt som den nya. Nej, inte i alla fall. Två färger som är lika, blått och vitt. Och nu verkar du ha fått upp ångan ordentligt. Ja, den går bra. Hästen går bra. Vad kan man säga om det här loppet som inte vi förstod riktigt från sidan? Inte så mycket. Jag såg att Peter hade en häst som var mer långstegad och stark. Och jag vet om att jag är en väldigt snabb häst. Jag ville köra lite snällt. Jag hade ändå kört rätt så rejält första 300. Så jag tänkte att det löser sig nog bra. Just de här loppen för hästar som inte har startat eller gjort en eller två, tre starter. Körs de lite annorlunda på en open stretch-bana än på andra banor? Eftersom man ändå vill ge snälla lopp i början för de flesta hästar bygga upp deras cykeln. Blir det lite större skillnad på de loppen än snabbloppen liksom? Nej, jag tror inte det. Jag tror att många man kanske inte vill. Man försöker nog undvika open stretch. Man vill, eller man kan säga så här, man vill nog lika gärna behålla ledningen som på en vanlig bana i en lågklasslopp för att det är ändå lite svårt att passera på insidan och sådana här saker. Det är nog lite annorlunda i den högre klassen. Nu är du V75 på hemmaplan på lördag. Du har ju pluggat på lite grann. Och vad kan du bjuda de här människorna som är kvar för att lyssna på dina visdomsord efter lopp 10? Jag tyckte Nahar såg jättebra ut senast. Och sen emot vad har jag eget? Global Money. Men jag känner mig att jag är liksom handikappad av bakspår med tanke på att Friction har spår 2. Så att det blir lite svårt. Lite snack om barfota på Global Money. Ja, barfota bak är det meningen, så att vi siktar på det. Låter gött. Stort lycka till och grattis till en bra kväll. Tack så mycket. Björn Goop vinner loppet nummer 10 med Melby Akleja. Och vi gratulerar Björn Goop till sin tredje dagseger här på Åby den här fina sommarkvällen. När han nu segrifierar med Melby Akleja.